kommer till presskonferensen efter matchen mellan Malmö Redhawks och Södertälje, som Södertälje vinner med 4-3 efter förlängning. Vi låter gästerna och Ante Karlsson inleda. Ja, jag tycker faktiskt att Malmö öppnar matchen väldigt bra, och det är väl bara villigt att erkänna att Malmö är bättre oss i stort sett 50 minuter av den här matchen. De är rappare, de är starkare, de förflyttar pucken, de pressar oss, checkar oss. Vi har stora bekymmer i deras bra skridskåpning via checking, men sen så tycker jag Sandberg gör en fantastiskt bra match i målet. Och att vi har en väldigt härlig moral i det här laget som kan komma tillbaks och tro på att vända sista perioden och släppa lös lite grann och våga gå. Och sen är det individuell skicklighet och goda minnen från tidigare underlägen som gör att vi vänder den här matchen. Det är en fantastisk moral i laget, måste jag säga. Tack så mycket. Björn? Jag håller med, är väl att vi är bättre. 60 minuter så är det ju ingen snack, men vårt försvarsspel är inte bättre. Deras första mål, då vägrar vi obstinat att täcka skott. Två backar som inte varit ödmjuka, de är inne för länge på isen, då kan inte de sätta press, pucken kommer upp till blågor och back. Och som forward som inte vill täcka, och sen så Tenut framför mål, han vill heller inte täcka det. Deras andra mål missar i backchecken eller överbelastningen när de går över till andra sidan, där är det egentligen en hel alibi-tackling. De spelare de får gå ner och se upp där. Och tredje målet är... Ja, då blir det fullständigt hönskål och panik i boxen. Jag vet egentligen inte varför det blir det, för vi missar en rensning och sen tror vi att vi ska rädda hela världen. Shit happens. Tro på det ni gör istället, killar. Sen har de ju faktiskt lägen att också göra 4-3, tycker jag. De har ett friläge som vi ger dem i slutet. Och alla de här sakerna på föregående match också, som så exakt likadant spelmässigt, det sätter jag på ödmjukhetskontot. Jag tycker inte vi är tillräckligt ödmjuka. Jag måste skärpa till det. Det är 4 poäng det har kostat oss. Några frågor? Hur gör man rent konkret för att ta den ödmjukheten? Är det skälla eller är det försöka tala med dem en och en, eller hur funkar det? Nej, vi börjar med att titta på videogrupp imorgon. Klockan 10 har vi videomöte, så du är säkert bearbetade där. Vad tycker du om Södertälje jämfört med förra säsongen? Idag är väl ingen bra match. Vi har så mycket puck och är så pass spelmässigt, jag tror inte det är rättvist att bedöma Södertälje. De är grymt tajta hemåt, bra målvakt, men har de ju några vassa. Press gör det bra, han är duktig. Men jag tycker inte att man kan bedöma Södertälje som den här matchen. Tycker vi skänker bort den. Ante, vad säger du om Malmö om du jämför med de andra lagen i området? Jag tycker att Malmö är det bästa laget vi mött hittills, och det ska jag ge dem. Fruktansvärt skridskostarka, de är duktiga i sina checkingar, bedömningar, det är svårt att möta. Och sen tycker jag också att vi gör dem bra i deras checking, för att vi är alldeles för stressiga bak och vågar inte hålla i plocken och hitta en lösning. Det var bättre eftersom, men Malmö var bra i jobb. Fler frågor? Du snackar om målen som ni släpper in. Vad har du att säga om de som ni inte gör? Vi skapar tre mål. Det borde räcka då, tycker jag. Utifrån så lite puck som Södertälje har, så tycker jag det är vårt försvarsspel som kostar oss. Inte vårt anfallsspel. Ja. Du kan inte räkna med att du ska göra 5 mål i en hockeymatch. 3 mål är bra. Då tackar vi så mycket.